nu ska handla om att en kund som handlade på Jysk i Norge fick en ovälkommen fripassagerare i sin kartong, en orm. Jysk slår nu larm om det inträffade och har gått ut med information till sina kunder om vad det är som har inträffat. Och varan som ormen skickats med, den säljs även i Sverige. Skansen-akvariets Jonas Wahlström är just nu med oss. Och Jonas, utifrån den bilden på ormen som du har sett, vad är det för orm det här rör sig om? Ja, det förefaller vara en liten asiatisk snok. Den är ju död sedan länge och ganska intorkad. Men det är ju inte någon kobra eller sånt där. Utan det är någon liten snok som har råkat komma in i en kartong någon gång. Är den farlig? Nej. Hur reagerade du när du hörde den här nyheten från vårt grannland Norge? Ja, man kan ju tro att det är Norge-historia från början. Norge, de är ju lite speciella. De tillåter ju ingen import av ormar överhuvudtaget. Utan norrmännen måste ju åka till Skansen-akvariet för att uppleva ormar. Men som är för övrigt öppet året om, till och med på julafton. Men ja, det här blir alltid lite hysteri när det handlar om ormar hit och dit. Det här är ju någonting som är ytterst, ytterst, ytterst ovanligt. Att någon liten snok i något lager någonstans, någon förpackningsindustri i Asien har råkat komma in någon liten kartong. Alltså det finns ju ingen som helst risk att det ska finnas flera eller att man ska behöva gå ut och varna alla kunder i Sverige och runt om att de inte ska öppna sina kartonger för det kan ligga ormar i dem. Så är det ju. Men har du någon gång tidigare hört om någon som påträffat en oönskad orm, död eller levande, i sitt hem? Ja, alltså det händer ju ibland att det kommer in, men det oftast är det med resväskor. Någon, när man packar väskan i Thailand och så har det kommit in, i regel är det någon liten ödla som har slunkit med och någon liten geckoödla som har suttit på väggen i rummet och så har krypit ner i väskan eller skon. Men det är ju ganska ovanligt. Förr gick det ju mycket rykten om att det kom i bananstockar en massa giftormar hit och dit och stora spindlar och sådär. Det förekommer kanske lite grann på den tiden när bananstockarna kom hela. Och inte som idag går omogna i fraktfartyg och dessutom paketerade i kartonger och besprutade och allt det där. Så det är mycket myter där, men det är ju ingenting som på något sätt några kunder på Jysk behöver vara rädda för någon annanstans. Det är ytterst, ytterst ovanligt att en sån här grej händer. Men om man upptäcker en okänd orm i sitt hem eller på någon annanstans där en orm inte bör finnas, till exempel ett varuhus, vad ska man göra då? I regel så ringer man ju polisen och polisen ringer till Skansen-akvariet och vi får ju rycka ut och ta hand om det. Men som jag sa, det är väldigt ovanligt. Vad som förekommer, det är ju att svenskar har ormar som husdjur och sen antingen rymmer de och kryper in genom en ventil in till grannen. Det händer väl ibland när det gäller ofarliga majsormar och strumpemalsnokar och sånt där. Eller tyvärr folk som köper boa- och pytanormar som små. När lilla Kalle och lilla Lisa börjar tjata om ett husdjur och en liten pyton eller boorm för kanske 2000 kronor. Det är ju enklare, tycker mamma och pappa, än en hundvalp som kostar 15 000 och som man begriper att mamma och pappa får ta hand om förr eller senare. Och den där lilla ormen växer och växer och växer och växer och så kastar man ut dem till slut när ingen annan vill ha dem. Det är det som förekommer tyvärr i Sverige, att man hittar utkastade reptiler. Ofta stora vattensköldpaddor, men ibland även boa- och pytonormar. Hur många oönskade ormar har ni på Skansen-akvariet egentligen? Hörru, vi får in, som jag sa, oftast är det vattensköldpaddor. Vi får in till Skansen-akvariet 60-70 stora vattensköldpaddor varje sommarhalvår som folk helt enkelt, när de inte lyckas bli av med dem när de har vuxit sig stora, kastar ut. Vi kanske får in 7-8 boaormar. Det största vi har fått in var en pyton faktiskt på närmare 5 meter som ett par gamla tanter hittade ute i Huddingen när de var ute och plockade bär för flera år sedan. Polisen ringer mig i panik och vill att jag ska komma och hjälpa till, för polisen tar inte hand om ormar självmant, utan de ringer dem till mig. Och jag åkte ju dit och släpade hem denna stora bytan ifrån skogen där den låg och mådde bra. Det var under högsommaren och polisen fick bära hem tanterna.